När jag ska ut och köra ett riktigt hårt pass så vill jag ju att man ska känna sig lätt i kroppen. Så då äter jag ofta något lättsmält som ris med fisk eller någonting sådär som försvinner snabbt i magsäcken. Det beror lite grann på hur långt loppet är, men om det är ett längre lopp så ser jag till i alla fall att fylla på extra med kolhydrater så att förråden är nästan överfulla så att man håller hela distansen. Och det är väl oftast pasta, ris med något, helst något lättsmält, kyckling, fisk. Guldet 2010 i Vancouver, det enda jag kommer ihåg vi firade med då, det var i alla fall tårta. Det var ju medaljtårta varje gång det blev medalj, så vi fick äta mycket tårta den här perioden.